Hej och välkomna till provköket. Idag är Jane här. Har du varit med? Alltså vi har ju känt varandra några år. Ja. Har vi filmat någonting ihop tidigare? Nej, det har vi inte. Okej. Premiär. Det är premiär. Ja. Du jobbar ju med Riedel. Ja. Och så vi har stött på varandra på lite så här provningar och utbildningar och sådana saker. Ja. Men du är ju sommelier i grund och botten. Ja, stämmer. Hur länge har du liksom jobbat i branschen? 20 år. Och sådär. Så ja. Hyfsat erfaren? Ja, sort of. Sort of. Ja, det är bra. Och grejen är så här att jag har ju tidigare gjort video när jag varit nere och besökt Charles Heidsieck. Ja. Jag har pratat väldigt mycket om Charles Heidsieck. Det här är en av mina absoluta favoritchampagner. Och så sa jag det till Charles Heidsieck att det vore ju kul om vi kunde liksom kanske hitta någon, kunna prova lite Charles Heidsieck. Och även sådana som är lite svåra att få tag i. Här är ett typiskt sätt för mig att utnyttja mitt jobb för att få testa champagne som jag kanske inte får tag i annars. Så det här har vi fått levererat hit. Det är 5 olika varianter av Charles Heidsieck. 2 går att köpa i butik. Ja. De här 2 går inte att få tag i ens om man bönar och ber. Och jag tänker att i vilken ände ska vi börja? Jag tycker när man kör en provning, ofta kör man med den nyare. Men jag tycker att det är lite synd. Så jag tycker vi börjar här. Ja. I den här änden. Ja. Fin smak och sen går vi upp till dem som vi köper. Strålande. Ja. De här, ja. Missan Cav, det är alltså det, de skriver ut årtalen när man stoppar ner dem här i sina källare. Ja, kalkkällaren. Ja. Det är en specialitet för just Charles Heidsieck. Ja, den här fina kalkkällaren. För det jag, och där var ju vi ner. Det var ganska häftigt att gå långt där, liksom in där. De har ju några varianter till, bland miljonär, som jag tror att vi fick prova när vi var där. Som är vansinnigt god. Men de här är ju häftiga, för de är ju alltså över... Nu ska vi se. Den här är ju då alltså ifrån 95 och den här är från 96. 96, ja. Så de är liksom 25 år gamla. 25 och 24 år gamla. Mm. Du, när man öppnar en sån här som är så pass gammal. Nu är de här ju välkylda. De är ett par, 3 grader. Ska man liksom, är det bara att öppna dem och hälla upp? Eller bör man liksom låta dem stå ett tag? Nej, man ska inte låta dem stå ett tag för att de är så pass gammal. Man kan dekantera dem, vi kan visa det sen. Men bara vara försiktig. Ja. Bara vara försiktig. Och titta på korken framförallt. Och när du säger titta på korken, hur menar du då? Att den är hel? Av lite. Att den är hel och den inte doftar. Att den känns rent. Sen när vi smakar då kommer vi märka om det är någonting lite ålder på champagne. Men jag brukar bara snabbt titta på korken. Det är en bra tips. Att bara snabbt titta på korken. Det säger väldigt mycket om champagne. Och sen torka av just runt omkring om det är någon liten korkbit eller någon liten lagring som har funnits runt. Så att det är ren innan vi häller i glasen. Ska vi hälla? Ja, visst. Det här, ingen vill vänta på det här. Nej, exactly. Du sa, ska vi vänta? Nej, det ska vi inte vänta. Tiden har vi satt. Och häll försiktig. Ja. Det här är fantastisk vin som vinmark har lagt ner sin passion, sin själ på. Så det är lite synd att bara hälla upp. Ja, men för det är det här som är så häftigt, va? Och det är det som jag någonstans älskar med champagne. Och jag kan bli så jävla trött rent sagt när jag ser om folk liksom hanterar en respektlös. Sprutar ut champagne eller bara liksom, ja... Jag menar inte att man måste dricka det på rätt sätt, så man måste uppskatta det. Därför att en vanlig champagne har ju legat i källare i 3 år. Mm. Men innan dess har man liksom med hjälp av alla de liksom druvmuster som man får fram blandat ihop ett vin som sen har utvecklats. De plockar fram reservvin från flera årgångar och det är det som gör champagne. Ja. Det är inte bara en årgång, det är flera reservvin som ingår i de bästa årgångarna som ingår i den här. Och det måste man hantera med respekt. Exakt. Kolla på den här, vilken färg. Vilken underbar färg. Ja. Och när vi nu provar den här, nu har ju du, jag brukar ju alltid prata om de här som är mina liksom favoritchampagneglas. Men det här är ju det traditionella, eller vad ska man säga? Det här är nya, de här 2 är det faktiskt en nya champagneglas. Man ska inte dricka glas ur en svängare, man ska inte dricka glas ur en flytt. Man ska verkligen respektera champagne. Så de här är de absolut senaste champagneglas. När du menar en flöjt, jag har ingen sån här. Men då är det ju sånt champagneglas som är smalt och högt så här. Och vad som händer då, det är att du får ingen yta. Du får ingen doft som ligger kvar. Du får ingen doft. Och när du dricker, då får du inte in någon doft i näsan. Det blir bara syrlig. Ja. Du förtjänar inte, det är som alla dricker. En rak glas, den förtjänar ingenting.
för en dricka. Inte det ska vara en Cooper. No, no. You know that. Och sen så har du vet den här. Ja. Ja. Och det tar fram vid 12-slaget. Bubblorna försvinner, smaken försvinner. Den är yselglas, men väldigt festligt. Det är väldigt elegant. Du sippar, men som sagt, du känner inte. Du kan inte känna ens korteffekt i sen, sån här glas. Sen slår man ihop ridstövelklackarna, slänger in det här i elden. I brasen klockan 12. Fortsätter festen. Ja. Ja. Men ta fram en vinglas om ni inte har de här fina ridelglas. Ta fram vinglas istället. Men jag tänkte att vi ska börja i den här så kan vi hälla över försiktigt i den här ja. Stora. Men inte hit upp till bredaste punkten. Ja. Oh. Vilken tur vi har. Eller hur? Vilken fin jobb. Älskar mitt jobb. Älskar mitt jobb. Tuff. Underbart. Man känner åldern, man ser på färgen. Att det här mognat. Och vet du, som, jag är ju helt outbildad. Mm. Det enda utbildning jag har fått det är via dig. Men det jag tänker på spontant, det är ju att när ett vin eller när champagne har fått lägga några år, då sjunker syran. Ja. Alltså den blir ju så mild och fin i smaken. Mm. En ung champagne kan kännas, det liksom stramar till verkligen. Ja. Den här är ju som, den är nästan gräddig. Ja, det är gräddig. Det är så rund, mjuk. Hur skulle du liksom beskriva smakerna? Du får fram citrus, du känner citrus, men du känner mogen frukt. Lite persika, lite melon. Jag var så här nära innan att säga att det smakar lite persika, men jag tänkte att jag ska inte göra det, för jag vet inte om det. Ah, ja, men okej. Men aprikos. Ja, persika, aprikos. Mm. Det här, lite ja, men fylligare. Om jag äter torkad frukt. Ja, precis. Och sen så när eftersmaken som blir. Mm. Där någonstans. Där någonstans, ja. Oh, och du känner den här doften, den här härliga, jag brukar säga, lite blommig doft. Lite julblommor, lite hyacint, lite fina. Oh, jag längtar efter jul. Snart är det sommar. Jag ska bara plocka fram den här. För att den här glas är det optimala champagneglas. Dels att du rymmer en hel flaska. Och lova det med en hel flaska. Men det är lite synd att hälla upp en hel flaska. Men, jag ska lite erkänna att om vi öppnat en flaska champagne hemma och sen så häller jag upp till den bredaste punkten här, så tänker man, gud vad den här flaskan gick åt fort. Ja. Det är bara två glas var. Det måste vara en hål i flaskan. Det är som Churchill sa, en magnum funkar om två dricker. Eller om bara en dricker. Ja. Men den här lilla glasen har en liten utsvängd läpp, så det gör att den glider i munnen istället för bara en lång, smal stråla. Prova i den här. Om man får helt annan, lite mer tropiska dofter. Ja, men sen så jag gillar just att den här är så stor så att det samlas så mycket doft här i. Och det blir aldrig som att du känner någon bara alkohol och så, utan du känner verkligen liksom djupet i dofterna i den här. Och i och med att det är en stor kupa och den här lilla utsväng så får man en mycket bredare tungträff. Så du får fram mycket mer. Du får minska syra och få fram frukten på ett helt annat sätt. Och nu går vi upp ett år då. Ja. Nu ska vi se, för det här var 90... Alltså det här är ju sån... Ja. Vet du vad mitt problem är? Det här är 96a. Vet du vad mitt problem är? Det är väldigt svårt. Ja, men mitt problem är att jag får lite ångest över att jag ibland inte känner att jag är värdig. Förstår du? De här vet jag hur svåra de är att få tag i. Jag vet hur många som sitter och liksom kanske maler ner kindtänderna av frustration över att någon jäkla amatör nu ska testa de här. När de som förstår de här mycket bättre skulle kunna liksom sätta tänderna igen. Mm. Men jag är medveten om det. Och jag försöker ändå behandla med den värdighet det förtjänar. Respekt. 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 Det här kan man verkligen känna, trots att det är bara ett år mellan de här variationerna i årgångar. Jag förstår att det finns vissa årgångar som man absolut måste ha. 96 är en av dem. Ja, och vänta, men det här, vad beror det på då? Har det att göra med... Eller ja, det här är en lite ledande vädre, fråga. Väder, vind. Ja. De har samma jordmoment, väder och vind. Men för grejen är så här, man pratar om att 08 var ett så här superår. Det var kastväder först och sen så ordnade det upp sig. Och sen vart många av de champagnerna som är heter just 08 där du bara har vin från 08. Ja. Att de är fantastiska. Men det som är häftigt med de här, det är ju det att visst, de har ju ett basår där man har tagit en del ifrån. Mm. Men sen så har man ju tagit liksom gamla viner också, blandat i det. Jaja. Så när den här då, som är då lagt i källan av 96, när basvinet är från 95, har ju också sånt som är ännu äldre. Jaja. Och det bygger ju liksom som, alltså jag vet inte, jag tycker det är så häftigt bara. Nej, det är därför jag gillar
just de här viner som är en bland av olika basviner och olika årgång. Det blir så mycket med, du får så mycket med för pengar. Ja, visst. Ja. Mm. Och det där är ju lätt att man missförstår och tänker sig, ja men den här är 08, då är den då är den superbra. Men den som inte, som man kallar för non-vintage, som inte är ett specifikt år, då tycker man liksom så här, ja men det kanske inte är så bra. Men nej, just när det gäller champagne, det är tvärtom. Mm. Just när det gäller champagne, det är tvärtom, tycker jag. Nu provar vi. Ja, nu provar vi. Och här får man, här känner man den lilla skillnaden i årgång och du får fram en liten mer mogen sherry-ton. Du får fram en liten mer nötig ton i den här. Ja, för smaken är ju någonting helt annorlunda. Mm. Den här är liksom, om du vet, den där var aprikos, persika, tydliga frukter, så har den här blivit liksom mildare. Lite mer mogen frukt, men lite mildare, men du får fram den här lilla... du känner ålder på den på ett helt annat sätt. Nej, den här var magnifik och verkligen vinna i den här glasen. Jag brukar säga att låt glasen stå, låt vinet utveckla i glasen. Inte bara hinka i sig champagne, låt den stå och utveckla. Okay. Du kommer fram, varje klunk kommer du få en helt annan expression. Så du menar att om låt den här stå framme nu i 10 minuter, ja, då kommer det här du tappar lite bubbla, men du får fram fantastiska, ändå ett vin. Ja, visst. Ja. Och till maten, superb. Om ni sitter vid en matbord och du väljer kött och jag väljer fisk och vi kan inte komma överens om en rätt, köp en flaska champagne. Ja. Det absolut bästa, det passar till allt. Ja, nu har vi... Men du, spontant, jag tycker den här är väldigt häftig. Den här, man känner ju åldern i den. Mm. Den här kommer jag aldrig att glömma. Mm. Den här är jättegod och jag förstår storheten. Men den här satt på mina liksom smaklökar som en smäck. Ja. Men du, den här då? Mm. Det är ju den som jag har liksom hypat så mycket jag bara kan. För jag tycker den här är fantastisk. Den är ju så sjukt prisvärd. Ja. Jo. Man får lite bubbla. Men den här, den är då, nu ska vi se, här är det basviner från 2008. Mm. Det var alltså den som man kunde hitta på Systembolaget tidigare. Ja. Och nu har man precis då skiftat, och den här är då basviner från 2016. Mm. Så det är ganska stort hopp. Ja. Mm. Men, det är den som finns på att köpa nu. Ja. Och vad vi har tagit fram den här, för vi vill bara... Jag vill passa på att visa hur den kan smaka om man har, just som jag sa, läggat där vinet. Köp den nu, öppna en flaska nu, njut av den, men köp några flaskor till och lägga ner dem. Och testa dem varje år, då kommer du se en variation. Har man möjligheten, köp en låda och testar du den nu, precis som du säger. Och så testar vi det, för den här då, som har 8 år mer på nacken, det är ju den man är liksom van att dricka. Det skulle bli kul att se vad det är liksom för skillnad på dem. Mm. Let's go. Men du, nu har vi gjort så här, den här, den hällde jag ju upp tidigare. Ja. När vi skulle ta den där tumnagelsbilden. Mm. Så den har vi här. Ja. Och sen så har vi 2008 här. Ska vi berätta någonting? Ska läsa lite bakifrån. A specific blend of Pinot Noir. Pinot Noir-glas. Röd druva. Ja, just det. Ja. Mm, precis. Pinot Meunier, röd druva. Det är spännande. Mm. Pinot Meunier, röd druva. Ja. Och Chardonnay. En vit druva. En vit druva. Mm. Är det bara Chardonnay, då heter det Blanc de Blanc. Och är det bara Pinot Noir, heter det Blanc de Noir. Men det är inget, det är inte så. Nej. 40% är reservviner. Flera av dem mer än 10 år gamla. Ja, du fattar. Så då har man alltså suttit med viner som är över 10 år. Och sen så, men du, nu ska vi se. Nu sitter, det där är 2016. Mm. Då är det Pinot Noir, Pinot Meunier, Chardonnay. Och 40% reservviner. Ja, samma sak här. Mm. Alltså det är häftigt, för då har man ju suttit på viner i över 10 år. Mm. Alltså förstår bara lagringsutrymmet i de här. Ja, i de här fina kalkkällorna. Vilken börjar vi med? 10 eller 8? Vi startar med den. Vi börjar med 10. Och du ser den här frisk, fräsch, för citrus. Ja, men den här doften känner man igen. Mm. Mm. Gud, det är som att häda lite, va? Men... Det här är ju som att man vill veta lite vad man får också. Mm. De ska inte skilja sig så mycket åt. Utan när du köper en sån här, oavsett vad basårgången är. För jag tror de flesta konsumenterna högaktningsfullt skiter i vad det är för basårgång. De köper den här och tänker, den här känner jag igen, den är god liksom. Och man köper champagne för att man gillar den här stilen. Och jag älskar Charles Isaacs stil. Jag älskar att det är de tre druvor, det är klassisk blend. Ja. Och de håller stilen år till år.
Ja. Ja, den här är magnifik. Och sen så häller vi upp den här då istället. Ja. Mm. Det här ska vara intressant att se hur den har utvecklat. Och jag ser redan nu när du häller upp lite färgvariation. Ja. Jämför hur den här har blivit mera, jag tycker den här har blivit mer gyllene. Den har blivit liksom mörkare i det gula. Med smaken, du känner av smaken hur det utvecklas. Alltså, den är, så... den är fortfarande frisk, fortfarande bubbla. Men alltså, jag gillar ju det här bättre när den har mognat lite. Ja. Det dras, jag brukar ofta prata liksom om typ som så här Claude de Gouasse, som är som när man känner verkligen källarvalven. Och det här börjar närma sig det hållet. Ja, och som tack till maten. Ja. Den här är gudomligt. Men alltså... Och sen så titta på färgen. Den är verkligen liksom guldfärgad. Ja, nej, den här är den som har följt mig länge. Och den här är, jag tycker den är så sjukt god. Ja. Jag gör så här, jag lägger i lite länkar i beskrivningen här under. Dels till glasen, men dels också till champagnerna som finns på Systembolaget. Så kan ni gå in och läsa på lite mer där om dem. Men sen, jag tänker också, vi måste adressera rosén. Ja. Jag vet att jag är lite av en klyscha, men du vet så här, sommar, det är rosétider... Mm. Nej, men rosé har blivit så poppis nu. Och tidigare har man tänkt, rosé champagne, vad är så speciellt med det? Det är lite, man har det här lite bätska i, man lägger ner det här reservvin från Pinot Noir. Ja, för hur gör man just en rosé champagne? Just i det här, man plockar fram, man gör en bas, en still champagne, genomskinlig champagne, om man ska prata så. Och sen tillsätter man en liten rödvin. Ja. Det får man göra i champagne. Man får inte göra i övriga Europa. Men man får tillsätta en liten skvätt Pinot Noir. Just den här skvätt Pinot Noir kommer väldigt nära. Det ligger i champagneområdet. Det måste ligga i champagneområdet. Ja. Men det ligger närmast Bourgogne. Aha. Där vi har fantastisk Pinot Noir-druva. Och det är därför den blir så speciellt med en rosé. Och så du får en rosé då som drar åt Bourgogne-hållet? Ja. Precis. Och det är väl därför rosé är fantastisk också till maten. Mm. Om man gillar rödvin, plocka fram en rosé. Och men jag brukar som sagt se i de här glasen, för det blir så mycket rundare. Men här har jag en fråga. Ja. I vanlig champagne, den heliga treenigheten är ju Pinot Meunier, Pinot Noir och Chardonnay. Jaja, men man men trycker då är det väldigt Pinot Noir druvorna. Som man inte har tryckt, man inte har pressat ur saften ur skalen. Precis. Och då får du ett vitt vin. Ja. Om man plockar fram en röd druva och trycker den väldigt, väldigt försiktigt, då kommer bara vitt saft ut. Ja. Det är bara när man gnuggar lite, då får man den här färgen. Och det är det man vill undvika i champagne, för man vill inte ha de här tanninerna. Just. Man vill inte ha det här bätska. Champagne ska vara frisk och fruktig. Och tanninerna, det är... Det kommer från skalet. Det är det som gör att det blir lite sandpapper på munnen. Och det är därför... Man kan prata hela kvällen. Men du, vi måste ha en glas till, måste ha en glas till det här. Det kan vara så att jag har ett par till här uppe. Skulle du dekantera en champagne? Ja, faktiskt. Det finns två anledningar att man dekanterar. Och en anledning är att man ska ta bort fällning. Och det andra är att lufta. Och jag tycker att champagne vinner faktiskt att lufta. Så men vad det har inte vi mycket här? Bubblor då skulle folk... Nej, men vi har en speciell karaff här. Och det är faktiskt en liten Charles Heidsieck Riedel-karaff. Och när man dekanterar i den här karaffen blir det så mjuk övergång. Den heter Amadeo. Det är som en sång. Och... Vet du, när vi var ner till Riedel... Du vet, det är sån mjuk, mjuk övergång. Och faktiskt, champagne vinner av dekantering. För spontant tänker man ju, men det är så synd på bubblorna. Nej, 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 men det här blir en liten mjuk övergång. Titta här, vilken fin. Och sen in i glasen. Och just de här glasen tycker jag är fantastiska för rosé. För just den här vidöppning påverkar så mycket mer. Du tappar inga bubblor. En mjuk övergång hela tiden. Härlig färg. Lite laxfärg. Den här... Här kan man nästan gråta. Ja. Men alltså, den doftar så gott. Det är som att det finns lite hallon och... Mjuk. Det blir som mjuk övergång med den här. Nej, vänta. Jag tänker ju rabarber. Det är där jag... Mm. Fast rabarba, nu pratar vi mat. Rabarba och champagne nej, är den värsta kombinationen. Men om du blir serverad rabarba på en krog och du dricker champagne, då kommer du känna bara den här metallisk smak. Ja. Häll på grädda. Lite vaniljsås, lite grädda. Ja, just. Det här fetma, lite vanilj, mjuk ut. Och då kan du faktiskt ta din rabarba crumble och lite rosé champagne. Då funkar det.
Ja, men det här, ja, det här är ju så jösses vad bra det är. Ja. Oh. Ja, men nästa gråta. Ja, den är så sjukt god. Ja, alltså, jag blir frustrerad. Ja, det är så synd att folk inte förstår rosé champagne. Ja. Om vi pratar priser, ja, då är det ju så här, den här ligger ju på 469 mm. och den här ligger på 569. Ja. Och nu är det så här, man måste respektera att det är ju förstås mycket pengar. Att säga det på något annat sätt vore ju bara respektlöst. Men med tanke på hur mycket jobb det går åt för att göra en flaska champagne, bara lagringsutrymmet, de ska ligga minst 3 år i källarna. Mm. Liksom allt det hantverk som det ändå är. Ja. Då är det ju ett bra pris. Och även fast det är mycket pengar så är det ju prisvärt. Ja. Och jag hade utan tvekan betalat 700 spänn för en sån här. Jag tycker att, men det är också att den passar mig så oerhört bra. Den här, ja, det här kan bli sommarens roséchampagne för mig. Alltså, det här var mitt glas. Ja. Mm. Nej, den är helt magisk. Mm. Spontant tänker jag ju så här, att jag skulle tycka att det var kul om du kunde komma tillbaka. Mm. Och så tog vi hit David också. Och så plockade vi fram några stycken andra riktigt gamla champagner. Och öppnade och testade. Mycket bra. Och för det, jag tycker att det vore lite roligt. Och just att prata om... måste hitta bra skäl att öppna lite mer champagne. Eller hur? Självklart, självklart. Men som sagt, köp en flaska, köp en låda. Mm. Och spara olika årgångar, testa. Bjud in massa vänner, be att de köper några flaskor och testa. Olika årgång. Det kan inte bli bättre. En sista grej. Vi har ju pratat alldeles för mycket. Ja. Nu ska vi skåla. Skåla. Nej, inte så. Du gör inte så. Nej. Du slår sönder mina glas. Vid kanten här. Du skålar. Skåla så. Den bredaste. Titta på hör du sången? Music to your ears. Tack Johan. Tack så jättemycket för att du kom hit. Det var härligt att komma hit. Ja, det här var en ynnest att prova. Hörrni, tyckte det här var kul så tryck gärna på like. Jag lägger in lite länkar till de här och till vinglasen och sånt i beskrivningen här inunder. Har ni några frågor om champagne i allmänhet, skriv dem i kommentarerna här under. Kanske vi samlar ihop dem. Gör någon champagne Q&A någon gång. Det hade varit jättekul. Det hade varit jätteroligt. Det hade varit riktigt roligt. Jag vet att jag får mycket frågor om så här, kan du tipsa om 5 bra champagne liksom för nybörjaren? Det har vi någonting att fundera på. Vi ska inte prata vidare om det nu. Nej. Och jag är snart tillbaka med en ny video. Så ha det gott. Hej!